av det här är väldigt viktigt. Och en del så här var ju minnasium om döden och så, det här att man skulle på därför att in i det här rummet man tog med dem in. Välkommen till ett nytt program av På gränsen. Det här programmet ska vi tala om frimurarlogen. På ja. Och sadet ja, då med massa ja, dödskallar uppslaget ja, i Aftonbladet. Visst. Stor del av prydde ju själva bilden. Ceremonin, ja. Invignings. Presskonferens. Som man tillkallade till Svenska frimurarordens historia gången i det svenska. Är det faktiskt först sen så den tro. Så kan man säga. Ja, det gjorde. Det är ju en bokstavlig uppfyll. Så att det blev källaren. Ja. Dödskallar på väggarna i källaren. Mycket dödsar då varför man hade. Ja. Så för att försöka förklara sig att du gick med i den svenska frimurarlogen. Jag blev tillfrågad av en vän, en körmedlem i Skoghalls kyrka. Om jag var intresserad av att bli frimurare. Och jag sa det ja. Och sen så gick det väl ett halvår ungefär så blev jag kallad till en så kallad recipient, att jag skulle recipiera in i första logen då, Johanneslogen. Och detta var vilken tid? När var vi? Ja, 1999 var det. Ja. Och då visste du ingenting om vad det var för någonting som du skulle få vara med om? Nej, absolut ingenting. Ja. Det får man inte veta. Ja. Vad hände då när du kom dit? Ja, det första är att man placeras i ett rum. Man brukar vara två recipienter. Sitter man i ett rum med en bibel uppslagen med Johannes evangeliet. Sen hämtas den ena av de här två. Och så får man klä av sig ena skon, sätta på sig en toffel. Och få en slängkappa om sig. Och sen får man ställa sig i ett mörkt rum. Kolsvart rum. Tomt till synes. Där får man stå ett tag och så kommer det in en människa och slänger kedjor på golvet så att man ska bli rädd. Och sen slänger de igen dörren igen. Nästa gång de kommer så säger man att det yppas farhågor att ni ska bli medlem. Går ut igen, sen kommer han tillbaka. Då får jag skriva på ett papper att man inte ska säga någonting om frimureriet. Vilket jag nu tänker göra. Mm. Och sen förs man fram till de yttre dörrarna innan logelokalen med slängkappa, bindel för ögonen, uppknäppt i halsen och allt det här och en toffel på. För att man ska vara ja, så fattig som möjligt för att förstå det i alla fall. Mm. Det här pappret, vad stod det på det pappret? Jag kommer inte ihåg det. Men du förbinder att inte berätta? Ja. Och det var ingen som sagt det innan, att nej. Du skulle få ge de här löfterna? Så att säga. Nej. Och sen så får man då fylla in när man är född, vad man heter och vilket yrke man har. Mm. För att senare då när man ska in i logelokalen så ska det är en mängd olika ritualer med bevakande bröder, ordförande, mästare, ceremonimästare, dörrvakt och ett antal människor som ska upprepa samma sak ända fram till ordförande mästaren. Från två ceremonimästaren till dörrvakten, till andra bevakaren, till första bevakaren, till ordförandemästaren. Och så tillbaka samma väg med alla frågor innan man kommer in i det här rummet. Mm. Ja. Och vad händer sen då när du står där? Ja, det första som händer när jag kommer in i logelokalen, jag vet ju ingenting för jag har förbundna ögon. Så jag kan ju tro att jag är ensam med ett par, tre stycken människor där. Så ifrågasätter de min religion. Jag kommer inte riktigt ihåg hur det lyder, men man frågar vad jag har för religion. Jag är kristen. Ja, vi frimurare har också en religion, men om den är lika med den ni har eller inte, det kan inte vi tala om. Men sen så ska man då så fråga om man kan tänka sig att avsäga sig sin religion för frimurarnas religion. Så detta den här frågan, den får man alltså redan i första graden? Ja.
Om då man är beredd att lämna den religion som man själv har till förmån för frimureriets religion. Ja, då svarar man ja, men är man inte det, då svarar man nej. Då svarar man ja eller nej. Ja. Vad händer då om man säger ja till exempel? Det händer inget speciellt, det är bara det att man ser ju då som lårsbord att jaha, den här mannen sa ja till det. Varför gjorde han det? Ja. Och oftast, tyvärr, kan det vara präster. Jag har själv upplevt när jag har suttit som sekreterare att det har gjorts. Så präster som blir frimurare, de lovar att de är beredda att byta bort sin religion? Så ja, jag förstår inte varför. De tror väl att det är något spel bara, jag vet inte. Ja. Men jag sa nej och det frågades två gånger. Men det var bara nej, jag byter inte min religion. Ja. Och svaret på det här, alltså om man svarar ja så säger ju då den som leder ritualen att vi... Det är fel svar så att säga, men ändå så uppskattar vi den här lojaliteten som du har uttryckt ungefär. Lite slarvigt uttryckt. Ja. Så att det är ju lite märkligt att man får, det första man är att frågasätta sin egen religion så att säga. Ja. Det här med de här löftena som man ger då, man förbinder sig också att inte avslöja de här ritualerna. Ja, det gör man. Och i samband med det också så blir det, är det ganska starka eder som uttalas. Det är absolut. Kan du ge något exempel? Ja, man som sekreterare så står man och läser svenska frimurares ed. Där det går ut på att om man avslöjar någonting om logen så ska eder hals bliva avhuggen, era innervor kastade i havet och er kropp förbränd. Därmed att ingen ska överhuvudtaget veta vem ni har varit eller det. Och det tycker jag är fruktansvärt groteskt egentligen, ja. Tycker jag idag. Men ja. Ja, men det här är alltså ritualer och eder som du uttalade. Och vi ska säga det, ifall inte exakt orden nu blir korrekta så är det ingen tvekan om att det är de här ungefärligt de här formuleringarna som man säger. Hur upplevde du då efter den här första invigningsritualen? Jag tänkte ju själv då att det här det var väl ett spel som man skulle spela med i. Ja. För att när man läser den här eden andra gången då, när man har blivit avtagen med binden och ljuset har tänts i ljusstakarna, man ser att det är 50-60 personer som sitter där inne, eller står där inne med sina svärd riktade mot dig, allihop i hela lårsalen. Och då ska du gå fram till altaret igen, där ska du böja knä och så ska du läsa eden som sekreteraren läser för att upprepa den. Det är de här starka orden så att säga. Nej, de har sekreteraren läst, men sen ska du då fortfarande förbinda dig och det här va. Och när man har gjort det så kommer då ceremonimästaren fram med en handduk med en blodfläck på och en skål. Sätter under hakan så kommer ordförande mästaren bakifrån och har en passare, och en hammare. Och symboliskt slår hål i halsen på dig så att blodet ska rinna ner i den här skålen. Det avslutar den ceremonin. Och jag tänkte då, det var väl löjligt. Det är en massa symbolik som man inte riktigt förstår vad det går ut på så att säga, när man kommer som ny. Precis. Hur många grader gick du sen vidare i? Till sjätte graden. Sjätte graden. Mm. Kan du beskriva lite grann förekomsten av dödssymboler som ja. För det verkar vara ett återkommande tema. Ja, det är ju det. I andra graden är det inte speciellt mycket att prata om för det är bara en genomgångsgrad så att den kan vi lämna därhen. Men tredje graden däremot, den är ju lite chockartad när man kommer in i rummet. För först är det väldigt mörkt där och när du kommer in så är det framför dig så ligger det en kista, en öppen kista. Och efter ett antal ritualer och du har gått runt i lårslokalen så ska du alltså stå framför kistan och ordförande mästaren slår med sin
ordförandeklubban i ditt huvud tre gånger. Och på tredje gången så ska du lägga den ner i kistan som om du är slagen till döds då. Och täcks med en duk och sen bärs du runt till orgelmusik in i en krypta. Och detta tycker jag, vad håller de på med? Och på altaret ligger det då en dödskalle dessutom. Det förekommer mycket dödskallar här. Från tredje uppåt har jag sett. I kryptan ligger man då tills hela logen samlas och så berättas det om mästarna i, som byggde templet, Salomos tempel då. Hur de blev dödade. Det är en lång ritual, men kontentan är den att du blir uppdragen ur jorden och man gör det symboliskt med tre olika drag i fingret för köttet lossnar från benet och så här. Sen reses du upp. Ja. Så du ligger i kistan då, i det tredje graden vi pratar om. Ja. Mm. Sen femte, sjätte graden också. Nej, fyrfemman är det. Fyrfemman, ja. Fjärde, femte graden. Ja, alltså, du har ju gått ifrån ljuset ner i mörkret och i fyrfemman är det fortfarande i mörkret. Och då kommer du in i en grotta när logen börjar. Sitter det en massa rövare. Det är liksom här. Ja. Där får du skriva på ett papper. Du ska skriva ditt namn här, säger de. Men du hinner inte se vad det står utan du skriver bara under det namnet. Sen får du en klocka, en vällingklocka kan man säga. Och så får du gå ner för en trappa i någonting som jag kallar mörka gången men som heter akasiegången. Och det är vissa prover man gör där nere men de glömmer man ju lätt bort. Man går där och tittar och där sitter en akas och där ligger det en dödskalle till igen då va. Och en liten sparbössa och sen är det lite dödskalle här och var. Och så kommer man fram till en trappa där står det tre män och överraskar dig och pressar dig på att du ska tala om lösenordet från tredje graden. Vilket du har sagt att du får inte tala om det. Men det gör du för du är rädd. Man är lite otäckt rädd alltså. Sen så ser man akasigrenen, då tar man den. Och så går man upp i fyrfemmans lås och det är svart. All inredning är svart. Och där berättas det då vilka fel man har gjort. Och så läses det här brevet upp som du hade skrivit under på. Där du avslöjar totalt allting i logen. Fast du inte visste om det. Och sen bränner man det. Och då är alla så glada och nöjda. För det brann. Ja. Det är fyrfemmans loge. Sen är man med i den logen. Fram tills man kommer till nästa loge. Ja. Vad var det som gjorde att du kände att nej, men det här stämmer inte överens med min kristna tro? Mm. Då får jag hoppa upp till sjätte graden när jag hade fått den. Då sen får man, det börjar med att man, när man har gått i fyrfemman så kommer man till ett skynke. Där står en kista på golvet och den ska man öppna. Och där står ett namn och det ska man läsa högt och det är Jehova. Då faller täckelsen och så kommer man in i en jätteljus lokal. Då har du sett ljuset, då är det sjätte graden. När jag var där, då hade jag måste faktiskt berätta att jag blev frälst 2002 först. Så att det är det som har påverkat mycket av det här. Du fann en personlig tro en på, personlig på, tro Jesus, på Jesus, Kristus. Ja, absolut. Och det är väl tack vare den som jag klarade av att gå ur. Jag bad tillsammans med min blivande hustru en kväll innan jag skulle gå på logen. Hon sa, ska jag hålla på med det eller ska jag sluta? Det måste du bestämma själv, så, men vi ber. Och vi bad till Jesus. Och då var jag första sekreterare i Johanneslogen i Karlstad. Och skulle då läsa de här orden för två recipienter. Och det höll på att sluta med kaos. Du tyckte det var så påfrestande? Ja, jag fick ångest. Jag såg för första gången vad jag höll på med, vad jag läste för någonting. Mm. Det var ju fruktansvärda ord. Mm. Det var alltså hota människa till livet. Mm. Vi kan ju läsa den svenska versionen, det att han får frågan då om man är beredd att vittna, tala och ge er röst i överensstämmelse med ordens befallningar. Även om ni efter lugn och samvetsgrann prövning skulle finna dem stridande mot er övertygelse om vad rätt är. Det är den ena frågan. Ja. Sen då så förbjuds kandidaten att berätta om dessa ritualer som nämnde och får uttala en ed som talar om att halsen ska bli avskuren, hjärtat utrivet, tungan och inälvorna utryckta och kroppen förbränd om löftet i ringaste mått ska brytas. Ja. Det är detta vad du
Som sekreterare så läste du alltså detta över de som kom för att bli frimurare? Precis. Och det var knappast att jag klarade av det den kvällen. Mm. Och det var min sista kväll i den logen överhuvudtaget. Och då hade du bett tillsammans med din fru på dagen innan, eller dagen tidigare, att om visa mig Jesus om det här är rätt eller fel. Precis. Och det visade han mycket påtagligt. Mm. Hur förhåller du dig själv nu då till de här ederna som du själv har liksom bejakat, så att säga, idag? Nej, jag tar avstånd från dem helt och hållet. Ja. Det är inte kristet. Och du känner dig heller inte bunden av dem? Eller? Nej, absolut inte. Nej. Tvärtom så tycker jag att fler ska upptäcka det här och gå ur frimureriet. Ja. Om de verkligen är kristna och känner sin Jesus, då har de ingenting där att göra. Vad är du mest kritisk till? Vad är det som gör att du tydligast beviset på, så att säga, att det här är oförenligt med den kristna tron? Ja, det är i första hand de här ederna man säger i första graden. För det är ju där du sätter fokus hela tiden, vad det handlar om. Mm. Och att du sen inte får yppa det för någon utomstående överhuvudtaget. Du får inte prata med din fru om det hela, va. Men just de här ederna, att du ska dödas om du yppar det här. Även längre fram i graderna. Sen ser man ju det här. Det har inget kristet i sig. Man ber bordsbön när man äter. Men det är bara ett spel. Det här är en klubb för herrar. Som ska självförverkliga sig själva. Det är ingenting annat. Och det har absolut ingenting med kristen tro att göra. Mm. Nej. Finns det okulta inslag? Ja, jag tror det. Det här med kistan och här att man är i kryptan, det är väl lite okult, tycker jag. När någon ska dra upp mig och föra mig till liv igen. Det är ju okult. Och sen längre upp i graderna så tror jag att det är mer okult. Men det får man inte veta förrän man kommer dit. Mm. Jag skulle tro det, för att jag har ju hört att när man har 10:e graden, då är man i himlen. Mm. Du kan bara komma till himlen på ett sätt. Vi ska återkomma till den, de lite högre graderna här lite senare. Men jag tänkte också, du blev alltså sekreterare i logen. Det är också lite intressant. Så du förde alltså anteckningar om vad olika medlemmar, så att säga, uttryckte, de här svaren som gavs och så vidare. Det fördes noggranna anteckningar kring det. Ja, sen först är det en stor liggare då. Och det är en nolla eller ett kryss då, om du har svarat rätt. En nolla eller en etta om du har svarat rätt eller fel då. Mm. Och det namnet. Du har ett namn i en ligga. Den här liggan går tillbaka till början på 1900-talet som vi skriver i. Mm. Man har för alltså protokollet, sen talar man om när logen ser ut, hur recipienterna, att han svarade fel på det och jag rätt på det. Och att han ändå rekommenderas att bli frimurare. Så att egentligen har inte svaren någon betydelse. Så om man svarar rätt eller fel, det betyder inget, alltså i någon situationstecken? Nej. Det har ingen, man blir med ändå, så att säga. Ja. Men man antecknar ju det, så det finns ju kvar. Mina svar finns kvar än idag i den liggaren. Ja. Man har alltså noggrann koll på vad man svarar som medlem. Det här att man får frågan om att man vill bekänna sig till frimurarnas religion och överge sin egen. Hur ser du på det idag? Hur tolkar du det idag? Jag ser det som så att de försöker att se om du verkligen är en troende eller inte. Det är väl enda kristna som kan tänkas förekomma där. Men att överhuvudtaget ställa den frågan i en så kallad kristen loge, det är mig främmande idag. Mm. Man talar om frimurarnas religion, så att säga. Ja. Och om svaret blir ja, anses man fela mot provet. Ja. Men ordförandemästaren uttrycker samtidigt att på det blinda förtroende som ni visat vår orden, kunna vi annat än sätta det värde som edra tänker sig att tyckas förtjäna. Lite gammaldags språk, men det är, man uppskattar alltså det här egentligen. Det är det man säger. Och det här förs alltid på gammal svenska. Så det här, den här att man ska vittna för frimurarlogen, det är ju en lång fråga innan man ska svara. Man är ju bortkommande
Konrad om man ska svara ja eller nej på det, va? Man luras in i en liten fälla där. Du känner dig helt fri från de här ederna idag, sa du? Ja. Ja. Och du känner dig inte bunden av att säga att det här är... jag har ju lovat det här en gång, utan du känner att i och med att det var fel från början så tycker du att då är det snarare rätt att berätta. Absolut. Absolut. Vad vill du säga till människor som är med i en hemlig orden, exempelvis Frimurarlogen, och som har en kristen tro? Vad vill du säga till dem? Jag vill säga så här: pröva din kristna tro mot Frimurarlogen, som jag gjorde. Be till Jesus att han ger dig kraft att se om det är fel eller rätt. För mig var det totalt fel att vara kvar i Frimurarlogen och behålla min personliga tro på Jesus. Och det tror jag det gäller dig också som är frimurare, som verkligen är kristen. Se till att gå ur. Tack så jättemycket, Kenneth, för att du kom hit. Tack. Ja. Lycka till i fortsättningen. Tack så mycket. Då sitter jag här med Roger Åse ifrån Trondheim, Norge, och med Bert Lundgren ifrån Tjörn utanför Göteborg i Sverige. Välkomna hit. Tack. Tackar. Och ni har... utifrån lite olika utgångspunkter lämnat ordensväsendet bakom er. Och Roger, du var frimuraren i nionde graden. Ja, stämmer det. Och lämnade i år 2008. Ja. Och Bert, du var med i Odd Fellow. Och det gradsystemet är lite annorlunda, men ganska högt där också. Ja, jag var patriark och kaplan var jag under ganska lång tid. Ja. Återval efter 4 år, så att jag hade det ämbetet då. Så vi ska återkomma till grunderna till varför ni lämnade och sådär. Det här var lite olika processer, så att säga. Men 2008 lämnade du, Roger, frimureriet. Vad hände då? Det som hänt, ja, det var ju att jag i flera år hade problem med min egen kristna tro. För jag fann inte det jag var ute efter i frimureriet. Jag fann heller ting som var till dels motbydlig och totalt oförståelig. Samtidigt så blev jag valt till något som heter för delegerat mäster och kom in i ledelsen av logen och fick se en hel massa ekonomisk utroskap. Som jag då efter långa perioder och diskussioner med både kone, barn och min mor, framförallt Gud, så tog jag den avgörelsen att det här kan inte jag vara med på. Så det var alltså en process på 4 år? Ja. Och du sa att du pratade med din fru och din familj och dina barn och din mor och så vidare. Men får man prata med sin familj om vad som sker i logen? Nej, en gör inte det. Det ska ju vara hemligt allsammans. Men de lovnaderna jag hade gett till min kone, de står långt föran dem jag gav till frimureriet. Så vi har beständigt haft en öppen tone. Vi har varit gift i 33 år och diskuterat det mesta. Ja. Så det var också naturligt att diskutera både ritualer och förståelse av kristen, det som var den lilla fliken av kristendom i frimureriet. Så du var inte gift med frimurarlogen? Nej, nej, slett inte. Och vad... hur reagerade man från logeledningens sida när du uttryckte de här synpunkterna och sen också din vilja att lämna? När jag uttryckte synpunkterna mina angående tro, jag hade en våldsam diskussion med en frimurisk kapellan. En frimurie har eget prästeväsen. Och dagen efter blev jag inkallt till provincialmäster, det vill säga överste ledare i Mitt-Norge. Och fick besked om att aldrig ställa sådana spörsmål mer. Aldrig diskutera någonting. För i lovan till den norska frimurarorden så är det förbjudet att diskutera religiösa stridsspörsmål. En har bara med att höra efter det som blir förtalt.
Man får inte diskutera. Och ändå är det så att man ganska tidigt i gradgivningssystemet så får man frågan om man är beredd att lämna sin egen religion. Ja, allerede det första kväll så får en, när han står där med en kappe och bind för ögon, så får en spörsmål om man är villig till att avsverga sin egen tro och ta den tron som frimurare har. Och de allra flesta gör det. Jag har också varit och upplevt flera präster som har gjort det. Bland annat så var jag på en förstegrads loge i Östersund. Där är logesalen i samma hus som rådhuset. Och där stod en präst i sina prästekläder och avsverga sin kristna tro. Så det är ganska tuffa tingen igenom och som påverkar ganska hårt. Nu säger man då att det är inte att avsäga sig sin kristna tro, utan det är bara att man vill. Det är liksom en underfundigt så att säga frågeformulär som man ja, det där är en test. För det de menar frimureriet är ju att de har den rätta kristna tro. Längre upp i graden så får man höra att frimureriet är den sanna apostoliska tro. Och det var det sista, ja, det går det aldrig att acceptera. Så då tog du ett brudd. Ja, för gradsystemet i frimureriet, det är byggt upp efter det gamla nya testamentet. Från grad 1 till 6, det går att bygga upp på det gamla testamentet, det vill säga delvis byggt upp på det, så har han lagat sina egna ting utifrån Adoniram legend och en massa sådana ting. Och ifrån 7:e grad så går det över på det nya testamentet och då blir frimurarna tempelriddare i vår Herre Kristi fattige tempelhöjd. Om vi lämnar din resa lite grann och pratar lite med dig, Bert. Du var alltså med i Odd Fellow. När gick du med i Odd Fellow? Jag gick med 1997. Jag trodde på Gud, men jag var inte avgjort kristen. Och när min fader målade upp det fina med Odd Fellow, att man trodde på en allvetande, allskapare, skapare. Man skulle inte vara straffad, man skulle leva ett gott liv. Så tyckte jag det passade bra för min del. Och jag trivdes väldigt bra. Jag tyckte det var en härlig brödragemenskap. Och vi hade mycket roligt. Men jag hade ju inte klart för mig riktigt hur kristet det var för man. Det gick under benämningen ett kristen orden eller kristen loge. Men när jag sen kom till tro, ganska dramatiskt, för jag blev mirakulöst helad och kom till tro på en gång. På vilket sätt blev du helad? Om du sa att det var dramatiskt, om du berättar för tittarna. Jo, det var dramatiskt så tillvida att jag hade ju levt ett liv ute i världen. Jag skulle till och pensionera mig och leva livets glada dagar. Jag blev då blixtinkallad till hematologen i Borås. Och då berättar min kvinnliga läkare att det är ganska allvarligt med dig, Bert. Du har någonting som vi kallar för myelom. Och det är en dramatisk cancerogen sjukdom. En cancersjukdom som leder till döden inom 2-3 år. Det budskapet fick jag. När jag kommer hem sen så är det naturligtvis förtvivlat. Jag ber till min söndagsskolgud och känner en oerhörd frid i min kropp som går igenom hela min lekamen och blir lugn. En vecka senare är jag hos samma kvinnliga läkare. Hon ser mig i ögonen med ett litet smil och glimten i ögat och säger följande: jag begriper ingenting, men vi har inga spår av cancer i din kropp. Sjukdomen verkar ha vikit av. Och min bedömning är att du är som en 40-åring. Och det var dramatiskt. Så du fick ett nytt liv? Jag fick nytt liv. Vad innebar det här för din... Du fick en levande tro också? Ja, jag blev i samma veva totalt förvandlad. Det vi kristna säger, jag blir frälst. Det blev visserligen en process det hela, men jag fick ta emot Jesus i mitt hjärta. Och
helt nya saker började hända i mitt liv. Jag började se på människor på ett annat sätt. Jag älskar alla mina medmänniskor på något förunderligt sätt. Pengar, egendom, våra tillhörigheter, det var inte längre mina. Det var vår Herre som ägde dem. Och allt detta drabbades jag av på en gång. Och det kallar jag dramatiskt. Vad innebar den här livsförvandlingen då när det gäller din relation till Oddfellow? Ja, det blev ju en förändring så tillvida att jag i egenskap av kaplan ville också förmedla mitt budskap. För kaplan, då var jag överstepräst, ett prästerskapligt kan man säga. Och jag hade också möjlighet att som kaplan berätta egna tankar och idéer under 10-15 minuter. Så du kom entusiastisk med dina gudsupplevelser och ville berätta detta för dina bröder helt enkelt? Yes, precis. Och det blev ju, var ju inte särskilt smart av mig egentligen. Men jag var så barnslig i min tro så jag trodde att detta skulle leda till att mina bröder kom till tro. Men det fick inte riktigt den effekten. Utan de förklarade mig lite mer med skepsis. Och du vet det här ordet att korset är för hedningarna en dårskap. Korset blev lite underligt för dem. Och jag ville ju förmedla det här budskapet. Det försökte jag med i 2 år. Till en tisdagkväll då distriktsstorsiren ringer mig och säger 2 saker. Det är alltså distriktschefen för det distriktet då? Ja, alltså ordningen är ju den att högsta ansvarig är storsiren i Stockholm. Ansvarig för 42 000 bröder, 42 000 medlemmar i Oddfellow. Sverige. Under honom finns det distrikt i Sverige indelat på 6 olika. Och den distriktsstorsiren för vårt område ringde mig. Då är det fara och färde när man blir uppringd av en storsir. Eller distriktsstorsir. Han säger följande. Det du står och berättar om som kaplan, det tycker vi inte faller inom ramarna riktigt. Jo, det gör det, sa jag, för jag har läst på. Jag visste vad jag fick säga och inte fick säga. Jag var inom ramverket. Men sen kommer nästa påstående. Det värsta är att din kristna tro lyser igenom. Och då fick jag förklara vad som hade hänt. Han förstod absolut ingenting om vad jag menade och vad jag sa. Men det fick en följd att jag skrev ett personligt brev till storsiren i Stockholm, högsta ansvarig, Fryklund. Och där skickade jag också med mitt vittnesbörd på en sida. Vad jag hade varit med om, och mitt liv hade blivit förändrat av och vilken orsak jag såg på min tro. Begärde du utträde då? Då begärde jag utträde. Det var egentligen enda sättet att få utträde. Det var att skriva till högsta ledningen i Stockholm och begära sitt utträde. Hur begärde du utträde? Ja, det var en lite lång process. Jag uppdagade det ekonomiska utroskapet och jag hade stora problem med min tro. Och jag tog ju upp det här med ledare i Mitt-Norge. Och ville jag träcka mig från mina ämbeten och ville jag ha upprydning i det ekonomiska utroskapet. Då fick jag bara besked om att jag kunde gärna träcka mig, men jag måste finna på en sjukdom eller ett eller annat som gjorde att jag slutade gå i logen. Personliga skäl alltså? Ja, ja. Det var jag inte intresserad i. Jag har trots allt lite samvittighet. Så efter med långa tankeräckor och så skrev jag brev till ordens stormästare i Oslo. Där jag fortalt om det ekonomiska utroskapet och de problemen jag hade med trosrättningen och allt det här.
Och då gick de igenom det ekonomiska utrustningen och det var riktigt, men de ville inte göra något med det. Istället så kom en till Trondheim och vi hade ett möte. Hvor han varslade för att han inte ville göra något med det ekonomiska utrustningen och jag kunde gärna sluta gå i lås, men finn på att det är en grund för att jag var sjuk och sånt. Det var sån de brukade göra det. Och det visste jag ju egentligen. För när folk plötsligt bara försvann ifrån logen så var det ett eller annat som har skett och så var de bort. Men det var jag inte intresserad i så, och det sa jag ju till henne. Och då sa han det att han pålägger mig det. Han befallde dig, ja, att göra det? Ja, han befallde mig det och gör det. Så sa jag att det finner jag mig inte i. Så då får jag hellre gå hem och skriva bok om allt det tullet du höll på med. Då var jag väl mer eller mindre utmält i hodet mitt själv. Mm. Så sa han att det tör du inte. Så. Det vågar du inte, sa han till mig. Ja. Och då sa jag bara det att då känner du inte mig. Så... Och här är boken. Ja. Frimurens hemlighet förtalt från insidan. Och vi ska säga det att Rogers bok och den uppmärksamheten han fick, eller rättare sagt ditt utträde, fick stor uppmärksamhet till att börja med i TV2 bland annat och i rikspress och i och sen så kom det året efter, 2008 var det TV2 hade reportage och 2009 kom boken. Hur har den här uppmärksammat i media? Det har varit både positivt och negativt. Det var ju väldigt ovant att få ansiktet sitt i media och bli känt igen på olika platser. Men det var ju 800 logebröder med kona som slutade hils på familjen min. Som sprang över gatan när de mötte oss. Så man isolerade och låtsas som det inte finns? Alltså. 800 stycken? Som... Ja, fullständigt. Och det kom trusselbrev igen. Hotbrev, ja. Ja, och det kom hotbrev med beskyllningar till min arbetsplats. Ja. Som, han skrev till din arbetsplats? Ja, de skrev till från frimurare? Ja. Så, och revisionen gick ju igenom hela min karriär på min arbetsplats och det var ju ingenting fel. Det visste jag ju. Ja. Men så, och det har varit trusslar hem och forskjellig sånt. Men det bekymrar egentligen inte. Mm. Jag känner jag går med Gud och jag känner jag gör en uppgave. Så att folk inte ska bli lurt in i frimureriet, men i varje fall ha en möjlighet att läsa vad det är för något. Ja. Du känner dig inte förpliktad till de här starka ederna som man läser upp? Nej, för i frimureriet ordnar stormästaren en diktator. I lovan till norske frimurarorden så står det att han fattar en vär avgörelse och ingen kan överpröva. Mm. Och han bröt ju alla lovar som det passade sig. Och då när jag skrev min utmeldelse så skrev jag ju till henne att i och med att han och alla de andra bröt lovan som det passade sig så ser jag ingen hänsikt i att hålla mina ingåtta löften som det heter på frimurarspråket. Mm. Och att jag kom till att uttala mig om den norske frimurarorden akkurat där jag fann det formålstjänligt. Mm. Och det accepterade de, som de brukt 4 månader på att vurdera min utmeldelse. Mm. Det är ju så att folk får ju grundläggande göra vad de vill, men det är vad vi talar om här, det är ju att visa lite grann vad som döljer sig bakom. Alltså det blir en slags varudeklaration, ändå bra att veta vad som man ger sig in i. Ja, för att bli medlem i frimureriet både i Norge och Sverige så måste man bekänna sig till den kristna tro. Mm. Och därmed så tror man att det är en kristen organisation. Mm. Men det är det inte i hela tatt. Det är ju ganska tydligt tror jag man kan säga ändå när man tittar på gradgivningarna och även ritualerna, hur starka de här starka ederna. Men om vi talar lite om dödssymboliken här också. Vad, det är döds, det är kistor, det är skelett. Det är... Ja, när den kommer till tredje grad så startar dödssymboliken. Tredje gradssalen, den frimurussalen, den är helt svart. Gulv, väggar, tak är helt svart. Längs väggen så står det dödsobeliska. Gammaltestamentliga citater. Så är det ett alter med en hodeskalle på. Och mitt i rummet så står det en kiste. Och under upptagelsen till tredje grad då, så blir den som ska få ny grad, han blir slått med ordförande mästerschefen. Han kommer ner från altret och slår den ner i kista. Så blir den kista bärt ut i något som kallas för gravhulen. Och där är det 2 logebröder som prövar att dra vedkommande upp av kistan igen.
de toene symboliserer fornuft og samvittighet, og de greier jo det ikke. Og så kommer ordførende mester som Guds stedfortreder i losjen og drar vedkommende opp på kiste. Og hele hensikten med det sånn som frimureriet skjer det, da, det er jo det at det åndelige frimureriske arbeidet har ikke holdt mål, men Gud gir den en ny sjanse. Og der var vel det en av de plassene jeg fikk det største problemet med min gudstro. Jeg er jo vokst opp i pinsemenigheten i Betel, og det strider jo imot alt det. Og iblandet i alt det her, da, så er det jo en masse andre forskjellige religioner. Egyptisk gudelære, det er jødisk og vestlig kabbala, det er blandet ihop en hel masse ting. Og så lager jeg en løgnhistorie dratt ut av Bibelen. Bert, du har ju också skrivit en bok som inte handlar så mycket om ordensväsendet, men där du ändå berör lite grann det här i slutet av boken när du också motiverar varför man som kristen inte kan vara en ordensbroder. Kan du kort bara sammanfatta vad är huvudskälet? Kan vi kort säga då, när jag kom in i logen första gången, då var jag ju inte avgjord kristen, men när jag sen kom till tro och erinra mig det här att du kommer från mörkret till ljuset. Som kristen kommer du inte från mörkret, du kommer från ljuset. Det är ett sätt, ett skäl. Ett annat är ju det att man talar inte om Jesus, man talar inte om den heliga ande, man talar inte om evigheten. Det är alltså aldrig begrepp som berörs inom logeväsendet. Trots att man betraktar sig som en kristen loge, man har en bibel som ligger uppfälld, en stor jättestor bibel, och det stämmer inte. Därför vill jag ju gärna avråda att avgjorda kristna inte hör hemma här. Sen vill jag samtidigt betona att Odd Fellow består ju av ett antal goda, sympatiska människor som gör mycket gott socialt sett. Men ur andlig synpunkt vill jag gärna betona att är det oförenligt? Är det oförenligt? Det är inte förenligt med en kristen tro. Om man bär Jesus i hjärtat så stämmer det inte. För dig, Roger, var det ju familjen och rådet från att det är viktigare för dig att du är gift med din fru och inte med logen, så att säga. Vad säger du till kristna som nu tittar på det här programmet och som är med i en hemlig orden? Da kan de ikke være kristne. Det er, for meg så er det uforståelig å tilhøre den norske frimurerorden og kalle seg kristen. I hvert fall frelst, det går ikke av. Nei. Hva skal man gjøre da? Melde seg ut. Og hvordan gjør man det? Skriv brev til ordenens stormester. Mm. Eller la være å betale kontingent i 3 år, og du hører ikke mer fra ham. Så undvika att betala medlemsavgiften i 3 år. Du var många också frimurares fruar som hörde av sig när du gick ut med den här boken. Ja, efter det. Och var förskräckta över vad deras män höll på med. Ja, så det är flera hundrade frimurerkona som har ringt mig. Och verkligen lurt på om det var det här man höll på med. Ja. Och jag måste ju bara bekräfta, och när de då fortalt vilken grad den hade, så utdypade jag ju ändå lite mer än det som står i boken och så vidare så. Och jag tror nog att det är en del av dem som, om de inte har tagit till förnuften själv, så har möjligen kona dem gjort det. Ja. Ja. Okej. Tack för att ni kom hit och berättade detta för oss på gränsen. Tack, Roger. Ja. Tack så mycket. Tack. Och så återkommer vi alldeles strax, och så har vi en intervju med Sven Nilsson som jag har gjort. Då har du fått lyssna till berättelser om hur en frimurare som varit med i logen lämnat och upplevt då att den kristna tron och engagemanget i frimurarlogen inte gick att förena. Och nu ska du få höra på en riktigt spännande berättelse här. Jag har nämligen, förra veckan så hade vi nämligen med oss Sven Nilsson i studion, och jag bett honom att kommentera och berätta lite grann om en händelse i mitten på 80-talet. Välkommen hit, Sven. Tack för det.
Och det var ju när så att säga det här hemliga rummet i på Blasieholmen i Stockholm avslöjades. Ja, just. Men det var ju lite saker som hände innan det, och du var ju god vän med Kjell Sjöberg bland annat, och kan du berätta lite grann vad som föregick den här händelsen? Ja, det var under en tid då de här frågorna blev väldigt aktuella. Jag minns för min egen del, jag var pastor i baptistförsamlingen Philadelphia i Örebro. Och vi hade flera utav våra medlemmar som var med i Tempelriddarna. Och vid den tiden så levde jag också tillsammans med Kjell Sjöberg, och vi delade ofta det här hur vi skulle se på de här hemliga ordnarna. Och han skrev ju en bok som heter Låt varna er. Och vid den tiden då den kom ut, då möttes vi några bröder tillsammans med honom. Vi åkte ut med en båt som heter Krista, som användes för evangelisation i Östersjön och runt våra kuster. Och vi var väl kanske en 8-10 personer tillsammans med Kjell, som hade det här väldigt starkt på sitt hjärta. Det här var alltså mitten av 80-talet, 1980-talet? Det kan det vara, ja. Ja. Och han bar det här som en börda, därför att han förstod att det låg någonting i detta som begränsade de människor som engagerade sig i det här frimureriet och som tog sig lite olika uttryck. Och vi bestämde oss för att mötas den här dagen, åka ut på sjön och vara för oss själva och be i detta. Och under den tiden så, vid det tillfället, så fick vi ett bibelord ifrån Hesekiel. En berättelse eller en syn som profeten har. Där någonting försiggick bakom en vägg. Och profeten fick se vad som pågick bakom den här väggen. Och vi bad utifrån det ordet, därför att det fanns ju mycket av hemlighetsmakeri kring detta med frimureriet. Det var så svårt att komma åt det på ett sätt så att det blev tydligt för människor som inte hade direkt insikt i detta. Och vi bad om att det här som skymmer och det som finns bakom, att det skulle försvinna. Och vi upplevde verkligen en sanktion ifrån Herren i att be på det sättet. Sedan så, när vi var på väg in till hamn igen, så sa vi att vi går upp till det här huvudkvarteret på Blasieholmen. I centrala Stockholm. Ja, just det. Och ber utanför. Vi kunde naturligtvis inte komma in, men det låg... ställde du utanför frimurarnas högkvarter. Ja, just det. Och det var ju ett, fortsatte be så att säga. Ja, hus omgivet utav höga staket och stängda dörrar, grindar. Men vi ställde oss där utanför. Och jag förstod att det väckte en viss uppmärksamhet hos folk som var inne i huset. Och det var någon som kom liksom bara sneddade förbi och skulle väl kolla in vad det var som pågick. Och jag vet inte hur länge vi bad, men vi bad en ganska god stund. Och bönen var just detta, att vi skulle få se det här profetiska ordet uppfyllt. Alltså att Gud skulle bryta ner de här skiljemuren som gjorde det omöjligt för människor att se vad som försiggick bakom de stängda dörrarna. Och vi gick därifrån så småningom, och vi visste inte vad som skulle komma på det här.
Men det som hände en tid efteråt, det var att man skulle göra vissa förstärkningar i den här fastigheten, i själva muren, grundmuren. Vilket gjorde att ett bygglag måste gräva ut utanför muren för att komma ner till det ställe som skulle lagas. Och medan de höll på med detta så rasade en del av muren. Och en utav jobbarna hade en kamera tillgänglig, därför att det han såg och det de såg innanför den här nedbrutna grundmuren, det var ett rum som var fyllt utav dödskallar och ben. Och han tog en bild på detta. Och på något sätt så fick Expressen nys om det som hade hänt. Aftonbladet var det faktiskt. Ja, så var det Aftonbladet. Ja. Ja. För det var Göran Skytte som skrev artikeln sen i Aftonbladet. Var det det? Uh-huh. Ja, det är mer än jag visste. Men jag vet att det blev publicerat i en av kvällstidningarna. Och därmed så var det bekräftat det som man hade sagt. Att det nämligen skulle finnas ett sånt rum. Som ingick i själva invigningen i en av graderna. Att den som skulle invigas, skulle man tog med dem in i det här rummet. Därför att det här att man skulle påminna sig om döden och så här var ju väldigt viktigt. Och en del av den här invigningsceremonin. Ja. Själva bilden prydde ju stor del av uppslaget, ja, i Aftonbladet, ja, då, med massa, ja, dödskallar på. Ja. Och sen så är det faktiskt första gången i det svenska frimurordens historia som man tillkallade till presskonferens för att försöka förklara sig då varför man hade, ja, så mycket dödskallar på väggarna i källaren. Då, ja. Så att det blev ju en bokstavlig uppfyllelse, kan man säga, av, ja, det gjorde den det. Här bönen, ja, som ni bad. Precis. Därför att det var så tydligt för oss när vi bad för detta att det var någonting som skulle rämna och vi skulle se vad som försiggick där bakom. Så det rev ju upp väldigt mycket av diskussion och man fick gå i svarimål på konkreta frågor som inte hade skett tidigare. Mm. Och det tror jag var väldigt viktigt för att människor skulle få upp det här. Att det här var inte bara spekulationer som några knepiga personer höll på med, utan det fanns faktiskt ett underlag för. Kjell Sjöberg var ju en aktiv kämpe mot detta, ja, mot det här hemliga ordensväsendet. Och sen dess så har vi ju ingen biskop, tror jag, längre som i Sverige. Och jag vet inte hur det är i Norge, men som är frimurare. Det säger du. Ja. Jag tror inte det. Nu, mm, jag ska vara lite osäker, men det var ju ganska många då som var, ja, frimurare. Men det har i alla fall minskat och även kungen har ju avstått från, ja, att bli så att säga den högst så att säga ledaren för frimurarorden och den första kungen på väldigt länge faktiskt. Och, ja, på Kjell Sjöbergs begravning när han dog så samma dag på löpsedeln, det var Expressen tror jag, så stod det, ja, att kungen vägrar att bli, ja, frimurar, högste chefen för frimurarorden. Ja, jag minns det där när vi gick ifrån begravningsgudstjänsten i Citykyrkan och möttes utav de här löpen. Och hur det verkligen, ja, man knöt an till vad han har stått upp för när det gäller detta. Ja. Så det här var en liten uppmuntran till dig, dels att Gud hör bön och att det är verksamt när Gud ber. Mm. Och också ett varningsord att inte kanske ägna sig åt saker som kan binda oss till negativa inflytanden. Mm. Och få lojaliteter till mörkret. Ja. Tack för att du var med oss i det här programmet. Vi ses nästa vecka.